den struntar jag nu i. Jag lägger folk på soffan min, det är psykiatri. Och Martin Timell är tillbaka igen med en hel kväll i tv-soffan. Först ut är Martin som är i Vavaria sagor husesyn hos svenska familjer. Det är mycket nyttigt att vara nyfiken och det är spännande att se hur människor har det hemma och jämföra med sig själv. Och ändå mer spännande är det om människorna inte är hemma, om man har fri tillgång till huset eller lägenheten. Ta-ta! Rätt svar ska vara... Oj, jävelberg! Ja, nu kan ni dessutom vara väldigt glada att det här inte lukterar. Kanal 1 Drama presenterar Värts dagbok. Varje tonårsgrabbs alter ego får en drömstart på födelsedagen. Eller? Du måste vara en dröm. Jag måste veta om jag är här. Skit. Jag visste väl det. Följ med till Lapplands ändlösa vildmarker där kända och mindre kända representanter från Sveriges alla landskap tävlar mot varandra i fartfyllda grenar. Missa inte äventyret Duell i Kittenfjäll. Men det kommer mera. Lös alla tittarfrågor i numera nummer, ring in till programmet och tävla i direktsändningen. Allt detta och mycket mer lördagskvällar i Kanal 1 med start den 1 oktober. Det kommer mera. Ett roligare val. Ja, jo. Ja, jag ska försöka. Är den då? Den där. Okej. Det glada som hänt. Den lycka vi känt beror på att checken till hela vi vänt. Mera glass. Mera glass. Låt oss få mera glass i stora lass. Yeah. Vi älskar. Vår eviga dag. Pekka Heino sätter hjärncellerna i rörelse på Stellan Sundahl, Thomas Pettersson, Annika Jankell och Helene Benno i nya tävlingen 1000 och en bild 19:30. Och nu ska vi återuppta bekantskapen med systrarna God och Ond. Den amerikanska komediserien om två systrar. Den ena god som guld och den andra förstås elak som synden.